Det här är faktiskt den första motorcykeln jag renoverade över alla motorcyklar. Och det här är min svärfar då, Janne Karlsson. Janne Skidi som man kallar, så det är egentligen hans fel. Som drar igång det här eländet med massa motorcyklar överallt. Tjena! Tjena! Läget? Ja, det är bra. Douglas heter jag. Ja, Magnus heter jag. Hej Magnus! Du, jag har varit och träffat mycket folk som är motornördar. Men jag tror du slår alla typer av rekord här. Tror du det? Ja. Ja. Du gillar motorcyklar? Ja, det gör jag. Crossmotorcyklar som man kanske säga. Ja. Och du har inte bara en här, utan du har... Ja, det är väl strax under 400. Nej, du skojar. Ja, det är sant. 400 hojar? Ja. Men var har du fått det här intresset ifrån? Jag vet inte, jag körde ju själv på 80-talet. Sen när man har varit ifrån det många år så tänker man tillbaka hur härlig den tiden var. Och det började med att jag ville skaffa tillbaks en likadan som var den första hojen jag hade. Sen var det som en sjukdom att man ville ha året under också. Och sen snöade man in på Husqvarna, då ville man ha Husqvarna. Sen var man så trött på det här med Husqvarna så då gick man på lite japanskt, men man kom alltid tillbaks till Husqvarna. Så jag tror jag har 80, eller 84 eller 86 Husqvarna. Du är ju galen. Det här är helt sinnes. Jag har aldrig varit med om dylikt. Men man ska säga att det här är väl också ett museum, va? Ja, det är det. För mig var det tänkt som en utställningshall där jag skulle visa mina motorcyklar, men det har väl gått över till museum för det är mycket historia här bevarat. Och det är fruktansvärt mycket grejer att titta på här. Så att det här ska bli jätteroligt för mig. Vad var din första hoj då? Det var den här, en YZ80 från 1979. Så det var den första och sen hänger det i här, det var den andra och sen kom det 81, 82, 83, 85. Så, och sen var det ju 125 då och det är det 80, ja det finns en hel del. Men det är just därför det finns så många sådana här Yamaha småhojar. För det var ju det som jag alltid fick köra. Jag drömde om att köra den här Kawasakin som kom 81 med nummerplåten på bakskärmen. Men jag fick aldrig någon sån. Men nu har jag äntligen en. Ja, det är nog cirka 40 år senare så har jag äntligen en i alla fall. Men var hittar du alla hojar förresten? Det är aldrig någon som slänger en motorcykel. I så fall blir han ju stående i någon laggård eller någon lada och sådär. När jag började med det här och man träffar någon, ja men jag har en Husqvarna i laggården, vill du ha den? Så tar det ju roligt om du gör i ordning den. Många har även kommit underfull med att det finns ett högt värde typ i en gammal Husqvarna idag. Så vissa ska ju ha väldigt bra betalt och vissa är väldigt nöjda med att få vara med och ha sin motorcykel här. Mm. Men du renoverar dem också då eller? Ja det gör jag. Men alltså du måste ju lägga ner tusentals timmar här. Om jag inte renoverat alla. Jag har givetvis hjälp av folk som brukar hjälpa mig att renovera. Jag har en i Stockholm som är väldigt duktig typ på italienska motorcyklar. Och Ja. hade jag en i Munkfors som var väldigt bra på att bygga Husqvarna. Men jag håller ju alltid på med någon själv. Så du har Suzuki här borta då? Och då har vi här. Sen är det ju tänkt då som en tidslinje. Att man börjar här med den första, då den här från 71. Sen går det framåt. Ja, det syns ju att det har hänt lite grann sedan 71 va? Ja, det har det gjort. Det är ju framförallt fjädringsväg och stötdämpare och ändå tycker jag den största skillnaden om vi vänder oss om och kollar på de här. Ta de här Kawasakin här och liksom, det här är slutet 70-talet. Inte så höga, inte så stora. Dubbla stötdämpare bak. Tidstypisk för den här eran då, det är ju att avgasröret går under motorn. Jaha. Vilket det inte har gjort på Husqvarnan då. Början på 80-talet, då såg de ut så här liksom, gigantiska. Så det är det här som jag tycker har varit den största utvecklingen, storleken. Men det här tycker jag har mer charm än vad en sån har. Det här är liksom, de här två här. Sen kommer man över de första plasthojar, det är ju inte så värst egentligen. De här 4, de här är helt nya. De står i kartong i Belgien. Men hur kan du hitta hojar i Belgien? Inte den, men den och den. Nej, jag hade lite kontakter där nere då på den tiden. Men du har ju kläder också säger jag. Ja, det är lite blandade kläder. Det är ju från Harry Everts till exempel.
Och hur kommer man över sådana saker? Ja, det var i Holland där jag träffade på en som hade de där kläderna, så köpte jag dem. Men varje sak har sin fantastiska historia. Här till exempel står en med trasiga kläder. Han heter Peter van den Neuenhof. Eller hur det nu uttalas på holländska. Jag var hos han och kollade på en CZ. Han var väldigt reserverad sådär. Och sen berättade jag från Vimmerby och sådär. Och då sa han ju det. Ja, jag har varit i Vimmerby, sa han. Jaha, sa jag. Ja, jag har kört VM-cross där. Jaha, och sen så släppte det allting. Och jag hade bråttom. Jag hade väl 20 minuter tills jag skulle vidare till nästa ställe. Men jag stannade 2 timmar där och satt och pratade med honom. Och det var ju helt fantastiskt. Han berättade att han körde VM här i Vimmerby 1982, 250 VM i Gnagadalen. Och körde omkull och skadade sig något så fruktansvärt. Så han hade ligger på ett sjukhus där han såg vattnet. Så då var det antagligen Västervik han kom till. Så gick han upp och så kom han ner och jag har en gåva till dig här. Då gav han med tröjan då som läkarna har klippt upp. Och handskarna och byxorna. Allting är ifrån den tävlingen då från VM 1982. Det är ju fantastiskt ju. Vilken historia. Det är lite sånt där som kommer fram när man har en guidad tur här med företag eller grupper och sånt. Det är ju ingen som vet. De undrar ju bara vem det där är liksom. Alltså, ärligt talat, jag vet inte ens var vi ska börja någonstans. För det är så mycket grejer. Ja, jag tycker vi går på Huskvarna. För det är som sagt jag har väl 86 Huskvarna här så det tar väl lite tid kanske. Huskvarna är ju väldigt varmt om hjärtat. Det här är ju liksom gamla järnhästar från begynnelsen. Här till exempel har vi en SV30 från 1929 då. Kanske inte riktigt motocross men en fruktansvärt vacker motorcykel. Det var ju Silverpilen som var början med Huskvarna inom motocrossen. Då byggde de om en Silverpil, höjde, satte andra gafflar och höjde fjädringsvägen och körde med en sån då. Innan den första serieproducerade crossen kom och det var ju en sån här då. 1963 kom ju den. Gjordes i 100 exemplar. 100 exemplar? Ja. Och du har 2 stycken här? Ja, den andra är en 64. Jag vet inte hur många det gjordes 64 men den här var ju ganska roligt för vi har ju en känd Huskvarna-profil här som heter Arne Wallerstedt i Vimmerby. Och han har ju mycket delar och sådär men han håller ju lite hårt i grejerna vilket jag också gör när man får tag på det. Men en dag så hittade jag en sån här utanför Habo. Och kom hem med den hit och sen så spårade jag vem som var första ägaren på den här. Det går ju att se på motornumret, det skickar man till Huskvarna till Fabriksmuseet. Första ägaren då, det var ju den här Huskvarna-profilen och Huskvarna-samlaren i stan här, Arne Wallerstedt. Så det var inga problem att få den här komplett när han fick reda på att det var hans första motorcykel. Och är det någon som har delarna till den så är det han. Ja. Så det var ju lite tur. Fantastiskt. Ja. Det här är faktiskt den första motorcykeln jag renoverade över alla motorcyklar. Och det här är min svärfar då, Janne Karlsson. Janne Skidi som han kallas. Han har ju också kört lite Six Days och såna här grejer. Det var egentligen den här som drog igång så det är egentligen hans fel. Som drog igång det här eländet med massa motorcyklar överallt. Där uppe har vi en väldigt exklusiv då, fabrikshoj med titanram och titan styrkronor och väldigt speciell. Ja. Det är en Husqvarna, en 250 då, runt 70. Sen vart de ju förbjudna 1971 för mig det var. Har du en stålram så flexar han kan böja sig lite men titanet spricker ju direkt. Och här har vi en motorcykel till. Den tog Tommy Jansson från Lerum, tog ut den ny och körde också Six Days IL Escorial på den. Och bakom där ser ni en kostymklädd herre, det är Björn Bäck som också var med i landslaget där och körde Six Days IL Escorial. Så den kostymen hade han vid invigningen. Den här hojen gick även i novemberkåsan som vanns utav Tommy Jansson på den här motorcykeln. Så det är en vinnarhoj utav novemberkåsan 1971. Och som du ser här så var han en av de första att köra med billysen. Och då måste de ju transformera om strömmen ifrån 6 volt till 12 volt. Och då höll ju Tommy och hans far höll ju på länge då och mickla och mackla med och försöka göra det här. Så då hade de gjort det här. Då hade de satt på ett extra utanpåliggande svänghjul ifrån en motorsåg. Jo. När vi går till historien så har vi även Tommy Janssons hjälmlyse som han vann Kåsan med 1971 i Hindås. Kan man se här hur de har förbättrat saker. De har tätat hela luftburken här så den ska komma in vatten.
mitten. Sen har de gjort en luftkanal in här så det släpper in luft upp här och går i. Så det är lite sådär lite halvfabriks. Men du hade Ja. militärhojar här också. Ja, där har vi ju 2 stycken då. Det här är 68 då, 256 heter den, 256A. Sen bakom har du ju en 258A då från 84. Jag kan ju se, det var ju den här tratten de körde med i ansiktet där. För då bildades ju ett vakuum. Så det håller ju alltid luft. Så då kommer det inga flugor i ansiktet. Sen utvecklades det lite då till en stor face mask typ då. Den ser ju ut som en typ Tjernobyl-mask det där. Ja. Var det ännu mer Husqvarna? Ännu mer Husqvarna. Ja. Här har vi lite VM-hojar då. Peter Hansson, en mycket god vän. Han har hjälpt mig otroligt mycket med Husqvarna och den här tävlingstiden då. För Peter är en fantastisk människa. Även hans far Hasse Hansson då som har varit otroligt duktig inom enduro. Så där har vi en VM-hoj från Peter då. Från 1986. Det är mycket speciellt på den. Det hinner vi nog inte gå in på. Här har vi också en väldigt speciell. Den här är byggd av Lars-Erik Johansson då, som byggde den här speciellt då. För vattenkylning kom ju inte förrän 84 på Husqvarna. Det här byggde han och göt upp speciella då, cylinder och transmissionskåpor redan 81 här. Så lånade han ut den här cykeln till Husqvarnas tävlingsavdelning. Till någon som kunde köra riktigt bra. Det var ju Peter då. Men alltså vänta nu, gjorde han allt det här själv? Jajamän, han tog hjälp av ett gjuteri där och fixade till det. Sen var det ju några cylinderkit kvar då och sådär. Så det gick ju till några återförsäljare som fick sälja dem och då kunde det se ut så där som standard med en kylare på sidan då istället för den som är på styret på den. Här har vi 3 stycken fyrtaktare. De orkar jag inte att lyfta upp här själv. Jocke Ljunggren, vinnarhoj, Novemberkåsan Vimmerby 2014. Här är han precis som när Jocke gick i mål. Här då, det här är ju Sven-Erik Jösse Jönsson. Det är ju min idol. Och här har jag hittat en hoj, jag kommer inte ihåg vad det var utanför Katrineholm någonstans jag hittade den här. Och kunde hitta då att det står Jösse i hjulen. Och det är färgmärkningar med 1, 2, 3. Då får man ju börja spåra de här färgmärkningarna 1, 2, 3. Och året då. Och när hade han det och vart? Det här kom ju fram till att då den här cykeln har gått i Cessnock i Six Days i Australien 92. Och sen kan man ju se liksom att det är en fabrikshoj då för redan det här kommer inte för 93 tror jag det var. Det övre motorfästet är liksom så det är en fabrikshoj. De här har lite speciella grejer. Den här till exempel, han har ett Mugen-kit. Ja, det är lite värre trimgrejer. Den här har en bakramen i aluminium och en aluminiumtank, VP-fjädring och även ett Mugen-kit. Det är när man har grejer så här vill man bygga något lite häftigare. Här har vi då 2 äkta Mugen och det här är ju top notch. Som den här till exempel, han är så här smal över tanken. Väldigt, väldigt speciell. Ja, här ser ni 3 gula Yamaha. I USA var alla Yamaha gula och Europa vita. Den här har sitt ursprung i Kanada till exempel. Men jag hittade i Holland så den här är lite speciell. Han har lite förlängda gaffelben. Han har en annan kromad sving. Så han får en lång sving med lång hjulbas. Han har även den här gasbehållaren till stötdämparen vilket inte är standard. Så... Men hur kan du ha koll på vad alla hojar har, inte har och hade och inte hade? Och... Ja, jag vet inte men man vaknar ju med det här och man går och lägger sig med det här och man drömmer om det här. Så det är bara motorcyklar. Fast nu är det lite Saab med men det får vi väl återkomma till. Det är som man nästan går vilse här. Det är så fruktansvärt mycket hojar. Det här med att renovera en hoj, det är ju sånt som växer fram. När jag började, då skulle allting bara vara helt perfekt. Det fick inte vara en repa eller någon buckla eller någonting i någon tank. Men sen omvärderar man hela det här alltihop. Att man går förbi en Husqvarna till exempel, så ser man den där bucklan i tanken. Och då kommer man ihåg att ägaren berättade då att han krossade knäskålen på Saxtorp. Och liksom, då har ju den motorcykeln, han har ett hjärta, han har en själ. Så då betyder den motorcykeln bättre, så då är det bättre att bevara. Och då får man ju lite grann av historien också. Precis. Här är något som är väldigt kul. Den här motorcykeln, jag vet inte om du kan se nu, men han har röda siffror fram. Ja just det, och jag ser det på sidan här också. Ja,
när vi anordnade midnattssolsrallyt här, då hade vi ju Mr Douglas. Jag? Inte du, en annan Douglas. Ja. Som var, han är ordförande, eller han var ordförande i Kungliga Automobilklubben. Mhm. Och han går förbi här och säger, det är min motorcykel. Jag kommer ihåg när jag satt på de här siffrorna. Och jag har papper på att det är hans far som har köpt den här en gång. Så då hade han med sina stövlar där och ställde där också. Så. Ja, såklart. Vid ett sånt tillfälle är det väldigt bra att inte ha rivit bort de här röda siffrorna, för de var lite speciella. Så det är också bra att bevara det. Du frågar inte vad han har gjort på tanken då? Nej, det var inte han som hade kross i knäskålen. Men här hade du ju ännu mer Honda ju. Här har vi lite Hondor, ja. Uppe och nere. Uppe, ja, det är ju överallt. Det är uppe taket med, vet du. Ja, det här var ju ganska kul när vi skulle få upp dem här uppe. Då körde vi upp dem på en saxlift, men de gick ju inte i saxliften så vi fick hålla dem. Det var ju tur att inte det här byggnadsmiljöverket kom då. För vi fick ju hålla den på en bräda som var uppe på saxliften och sen så fick vi skjuta av dem. Och det var ju lite att gå och balansera dem här uppe på. Men hur många år har det tagit att samlas här då? Jag renoverade den första motorcykeln när vi pratade om förut, den gamla Husqvarnan där, Svärfors. Den renoverade, det var väl 07-08 och då började jag ju att samla, kan man säga. Så 10 år ungefär. 10 år? Ja. Men du hade ju 400 hojar. Ja. Så här kunde ju motorcyklarna se ut som de här första här. Innan den första serieproducerade Husqvarnan kom då, 63. Då var det ju ombyggda sådana här silverpilar här. Här har vi en med USA-tanken på. Den här är ju hur fin som helst liksom. Och det är ju, då byggde de om dem så här. De höjde dem. Fjädringen satt på. Där har vi en ölskaffel. Samma stötdämpare på gaffeln, eller på gaffeln där fram som det är bak. Så sån här är väldigt rolig att bygga. Det kan man kolla lite på bilder och sen kan du egentligen bygga dem hur som helst. För det fanns ju ingen standard. Alla var ju specialbyggda. Mm. Så det är ju tacksamt för det är ingen som säger att här har du byggt fel, hörde du liksom. Kör du någonting själv idag? Nej, det gör jag inte. Jag har 3 barn som kör. Ja, men det luftas de här någon gång då, eller? Nej. Jag har ju... Jag hade väl en sån här julfest här. Då drog vi igång en fabrikshoj på andra våningen där. Men då, för vi startade med choken och ryker det ju sådant. Så då kom ju, vi gick i brandlarmet så kom ju brandkåren och de är ju inte så glada då. Men jag hör en sån där, vet, 2-takt, 250 bara. Ja, fy fasen. Det tickar på gött i dem. Den här har precis kommit in. Det här är ju en världsmästarhoj då. Fabrikshoj från Suzuki. Och sen var det en som heter Leon Gisbergs i Holland som varit holländsk mästare på den. Så ja, då har jag fått in här allting från han här. Så det är liksom en väska med bara... Massa rekvisita. Ja. Tar ju aldrig slut det här ju. Nej, det finns en hel del. Hörru, skulle vi gå igenom hela den här lokalen då får vi vara här i 2 veckor. Ja, Så vi hinner inte mer idag. Vi får ta resten i nästa avsnitt helt enkelt. absolut. Ja, vi kör på det så länge. Ja. Tusen tack. Tack så mycket. Ja, vi Ha det hörs. bra nu. Hej. Hej.